jo. Vi ska vara bastu, om man på släppas stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängda på så säg till bara yr. Oh, oh, bara bastu, jo, sauna. Ja, just ja. Helppo vanno mei rongunu. Tick, tick, takulen gorkadu. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värmajärn. Oh, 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 oh. Sveitin lakkar, ja, ja. Oh,